Hey, welkommen tillbaka. Det är Nick Ågren igen. Vi ska gå igenom ritografer. Jag tror det bara Matte 2A som har den här i Holmströms böcker annars. Men det är bara Matte 2A, kapitel 2. Okej, okay. Vi ska bara lösa uppgifterna och sen förklara vad jag tänker då medan jag löser dem. Tabellen visar hyran för en go-kart. För att börja med, hyran är lika med startavgift plus kostnad per 10 minuter. Så har vi 10 minuter, 175. Så har vi 150. Där är det ju. Jag hade ingen penna där på grund av det. Okej. Så 10 minuter, 175. Där är det. Och sen 30 minuter. 325. Där är den. Och sen har vi 40 minuter. Det. Är 400. Så om jag räknar 1, 2, 3 när 8 då. 1, 2, 3 och sen 2. Sen 1. 3. Och sen 1, 2, 3. Sen 2 där. Så ser jag att det är 1, 2, 3. Så det är mitt linje som ni ser här. Som en trappa. De är likadan. Så det betyder min linje är de punkterna som ni ser där. Rita grafen säger den. Ni får göra det i er bok. Vad kostar 20 minuters hyra? Ska vi titta på Bino då. Då är det där, punkten. Och det skulle kosta 250 kronor. Och sen, hur stor är startavgiften? Det betyder här, den här. Vi ska titta på Rigo, sen går vi upp. Och det är ju 100 kronor.